hjärtligt välkomna till min revansch, Elisabeth Höglunds revansch. Idag så ska jag göra en lite rolig intervju. Elisabeth Höglund, kan vi inte göra en rolig intervju, tänker ni? Jo, det kan jag visst göra. Och jag ska nämligen göra en pingisintervju. Elisabeth Höglund, kan vi inte spela pingis? Jo, jag har faktiskt varit en gammal elitcyklist, så att visst kan jag göra det. Och nu säger jag välkommen in till min första gäst, Mona Sahlin. Tjenare, Elisabeth Höglund. Jag skulle vilja utmana dig på en match i pingis. Och du, Elisabeth, då tänker jag spela med vänstern. Och det gör jag för alla kämpande, ensamstående morsor där ute. Och jag utmanar dig, Fredrik Reinfeldt, på en match. Och här gäller fair play. Här spelar vi alla med samma racket. Hur ska det gå till? Hur ska alla kunna vara med då? Jag förstår inte riktigt. Vi har lärt oss att dela. Precis som vi gör i bastun på S-kongressen. Då brukar jag och Margareta Winberg dela på Thomas Östros. Ha? Han är inte dum, Elisabeth. Han är fin och foglig. Och han är väldigt bra att prata. Hon är väldigt babblig, Mona Sahlin. Nu spelar vi. Så ja. Oj, pangbom.